Hur ser det ut, Nanne? Är det fritt fram? Ska vi gå in och kika lite då? Kan ni hänga med? Wow! Har du sett, Nanne, vad fint här är? Men har du sett vad det är som ligger där borta då? Jag har alltid drömt om att spela fiol. Ska vi pröva lite grann? Va? Ja, nej, jag vet att instrument är väldigt värdefulla och dyrbara och att man inte ska röra dem, men bara lite grann. Ja, men, vad är den, Nalle? Okej då. Men den där pinnen, den kan vi väl i alla fall... Det kommer någon. Nalle, hjälp! Vi måste gömma oss. Hej, Nalle. Hej, Harald. Hej, Malin. Hej. Du förstår, vi trodde att vi hade tappat det, att det låg. Vi ville kolla att det inte var så att... Hej, hej. Hej. Vad gör du? Jag har övat på ett ganska svårt stycke. Det här. Wow, vad vackert. Vad sa du? Nej. Nej, men det heter ju fiol. Va? Violin. Det låter ju som någon slags medicin. Det heter fiol. Mm. Eller hur? Nalle har rätt. Va? Du kan säga både fiol och violin. Ja, men då är det inte bara Nalle som har rätt. Då har jag rätt också. Det heter både och, Nalle. Va? Ja, det undrar jag också. Nalle och jag, vi undrar vad det kallas när man inte spelar med den där pinnen du har, utan när man knäpper på strängarna. Det heter pizzicato. Pizzicato? Ja. Vilket konstigt ord. Ja. Knäppt liksom. Ja, eller? Men vad heter det då när man spelar med den där pinnen? Pinnen heter stråke. Ja, jag visste det. Stråke. Och när man spelar med stråken så heter det arco. Ja, den där kände vi igen, eller hur, Nalle? Ja, vi frågar. Nu undrar Nalle och jag om inte vi kunde sjunga och spela någonting ihop. Jo, jättegärna. Bra, då ska jag bara ringa ett samtal. Okej. Okay. Hello? Är det kompakuten? Ja, kan ni komma hit? Det är musik på gång. Bra. Var det här skulle vara kom? Ja, perfekt. För att Malin och jag, och Nalle, och alla de där hemma, vi tänkte att vi skulle sjunga och spela lite grann. Mm. Men du, Malin, vad tänker du att vi ska spela då? Jag tänker att vi ska spela Brahms ungerske dans nummer 5. Åh, det låter spännande. Och ni där hemma, ni kan ju bara vara med på luftfiol. Men då måste vi först lära oss hur man håller fiolen. Hur gör man? Tar upp den. Lägger den på axeln. Lägger ner kinden. Och klämmer där. Ja. Precis, upp med handen. Halsen där? Ja, precis, på halsen. Och sen så tar den i stråka. Då får du vara stråka här nu, Nalle. Så kör okay, vi. Okej, bra. Okej. Okay. Fantastiskt bra! Jag hoppas att ni spelade riktigt fin luftfiol där hemma. En sista fråga bara, Malin.
Alltså, om du skulle vilja tipsa om någon musik som de där hemma kan lyssna på, som det är riktigt vacker fiol i, vilket stycke skulle du välja då? Jag tycker Prokofievs klassisk symfoni, fjärde satsen, för den är underbar att dansa och skutta och hoppa till. Det låter bra, Prokofiev. Ni kan hitta Malins musiktips vid Nallekonserterna på Malmö Lives hemsida. Och där får ni också höra ungersk dans som vi sjöng och spelade nyss, fast med hela orkestern. Vad säger du, Nalle? Ska vi gå över lite mer luftfiol? Ja. Och pizzicato också? Ja, gärna. Och vet ni vad? Om ni blir nyfikna på musiken igen, då kan ni bara hänga med Nalle och mig snart igen. Hej då!